Det är en ganska utmanande bild, just den här bilden. Jag tror ju bättre man kan verktygen, ju mer fri kan man känna sig. Man känner inte att, oj, undrar om det här kommer gå, utan jag vet att ungefär vad jag behöver göra för att kunna sätta ihop en bild på ett bra sätt. Det handlar väldigt mycket om att ha bra material, och bra material handlar väldigt mycket om att planera väl och ha en bra grundidé som man vill jobba med. Så för mig handlar väldigt mycket just efterarbete med en bild, att sätta de olika pusselbitarna på plats. Så just nu håller jag på att gå igenom alla olika bilder som jag har. Det är väl ett par hundra bilder från kvällen. För att se vilken pose och vilken av de här bilderna som jag tycker kommer funka bäst. För mig är coachningsbiten någonting ganska nytt. Och just det här att liksom jobba med andra människor och se deras process från utsidan på något sätt. Det tycker jag har varit väldigt intressant och även lärorikt för mig. Liksom. Att kunna få det här utifrån perspektivet och se vilka problem som de stöter på. Som ofta är problem som jag själv känner igen mig i och problem som jag själv stött på under årens lopp och liksom hittat lösningar för. Alltså, Prag är underbart. Det är jättefint. Och varje gång man kommer hit så har man ju sol, så att ja, det är inte helt fel. Jo, där står det Erik Johansson. Jag plingar då. Ja, men tja, det var den personen. Hej! Hej! Sen är det alltid kul att träffa liksom alla igen och ja, träffa Erik och göra det man ska göra. Liksom. För när man sitter hemma, då hamnar man ju sitt lunk och sitt flow och det blir liksom vardag. När man kommer hit så kommer man ju tillbaka liksom i ursprungssyftet på något vis. Nej, men det känns lite lättare att prata om saker tillsammans. Jag har ju haft kontakt med han via mail. Det känns ju mer konstruktivt när man väl är på plats. Men nu kan man liksom visa mer liksom problemområden och han kan visa sina tricks bättre. Nej, men jag fotar ju djur där på Naturhistoriker, uppstoppade djur. Ja, schysst. Men alltså jag klarar mig inte riktigt på allt där, så att jag fick köpa lite stockbilder och blanda. Det har varit ganska mycket kris och panik just för att jag har känt mig stressad att hinna med, att orka, att springa runt tung och höggravid. Gud, helt anfall. Och fota, fast man inte orkar egentligen. Hur har det gått för dig? Jo, det har gått. Men det är mycket små piller som jag normalt sett inte gör. Väldigt mycket sådana små detaljer. Jag arbetar ofta med motiv. Kanske någon form av förgrundsmotiv, person, bakgrund som bygger från det. Men nu kändes det som att det var så många delar så jag fick lite svårt att liksom förhålla alla delar till varandra. Så det har varit en utmaning att få ihop det. Så att det är kanske det som jag behöver lite extra tips på nu, tror jag. Ett problem har inte bara en lösning, utan det finns många sätt att lösa saker. Att man kan göra det dels i efterarbetet, men man kan också tänka sig att man kan lösa vissa saker tidigare. Och det är också den här avvägningen av hur mycket jobb är det värt att fånga någonting på riktigt jämfört med vad man kan fixa i efterhand. Och det är också en sån grej som där Madsan till exempel är starkare i efterarbetet och Mikael kanske är starkare i just förarbetet. Ja, men ska vi kolla då? Ja. Så det blir? Ja, jo. Yes. Ja. Helheten har varit både jäkligt kul och ångestframkallande. Det vill säga till den mån att man faktiskt känner press och presterar någonting. Man får liksom coaching av en av de Sveriges bästa liksom på området. Nu spel. Sanningens minut. Ja, fy fan. Det är ren och skär ångest. Ja, just det. Då tar vi dem. Får vi se då. Kolla här. Ja. Coolt. Jag tycker du har gjort bra jobb. Ja, det är just stämning tycker jag. Det är ett omfattande jobb att klippa ja, ut där. Alltså det är inte jättebra. Jättekul där inte. Nej, jag fattar det. En sak du skulle möjligtvis kunna göra med fönster. Du skulle egentligen nästan kunna markera alla fönster och sen lägga på typ. Och så gör som en mask på alla fönster och sen så lägga på den himlen som är här typ som en lite svag för att få det liksom så här att det blir lite liknande i alla eller förstår du? Ja, precis. En sån grej skulle kunna hjälpa. Jag visste innan jag satt med den att det var liksom grejer som jag inte tyckte kändes helt hundra som jag gärna ville ha feedback på. Nej, jag tycker det är som du säger, det är lite så här små pill med detaljer och så där, men jag tror också det här med att få alla delar att kännas som de smälter ihop tror jag. Det skulle kunna hjälpa väldigt mycket med dels lite så här, lägga på lite blur och även lite bara så här allmänt dis och liksom
atmosfär. Färg liksom som binder ihop allting. Du kan bara skicka och så kan vi kan ju snacka om hur vi går vidare. Eller liksom om du har några specifika grejer som du vill jobba vidare på eller har några funderingar kring. Det är ju värdefullt att komma hit och få visa och sen härifrån ta det ett steg till. Version 3, är det den då? Ja. Så det... Cool. Snyggt. Jag är ganska nöjd liksom med själva tonen i bilden. Mm. Men det känns ändå som att det saknas någonting. Jag vet inte om det är... Den här linjen här, är det något? Är det någon glastextur tror jag. Eller... Ja. Är det från reflektion från det här? Ja, reflektion. Eller? Ja. Jag tror det kommer från handen. Ja. Det känns skönt. Men det känns lite jobbigt också. För att jag har jättesvårt att avsluta projekt. Att man kan ju bara sitta och pilla i all oändlighet. Egentligen, om man bara skulle testa att göra med insidan igen här, om man skulle säga att sätter handen så fotar, att man har bara en mörk utsida, att det inte finns någonting att det är inne i garaget eller vad som helst så, och man tänder lamporna i bilen, då borde man ju se ganska mycket reflektioner av insidan av bilen, förstår du? Så man skulle kunna lägga på blandningsläge screen typ. Ganska subtilt, för då kanske man skulle få även lite reflektioner av interiör och sånt också. Är du med på mina? Ja. Det gäller att man kommer till den här punkten, att man är så jävla trött att man bara säger nej, nu sätter jag punkt. Och så bara släpper man det och så... Men jag är inte riktigt där än. Det kommer pillas lite mer. Jag ska avsluta på topp såklart. Jag ska sätta mig i datorn i princip direkt när jag kommer hem. Medan det är färskt i minnet. Och göra liksom förändringarna. Sen ska vi skicka dem till Erik, nu i alla fall, emellan och liksom få... konkreta liksom blickar på den så jag ser att det är på väg åt rätt håll i alla fall innan den går i tryck i kamera och bild. Det måste ju fan bli en bra bild alltså. Det är ju viktigt. Jag fick lite dåligt samvete att både Madsan och Micke hade lyckats göra klart sina bilder i tid och jag kände att jag hade precis börjat. Dålig lärare. Ja, men det har varit en väldigt rolig resa att vara med på. Jag tycker det har varit jättespännande att se hur deras utveckling från liksom den här skissen och till en bild och en förverkligande av den här visionen som de har haft och varit med på deras resa också. Jag tycker att jag har lärt mig någonting från det här och jag hoppas att de också känner att de har lärt sig någonting. Jag tror att om vi har gjort det, om vi alla har lärt oss någonting, då har det varit ett lyckat projekt.